varmt välkomna till kökets middag. Idag, mina vänner, kommer det gå undan, för jag kommer nämligen göra en riktigt, riktigt snabb vardagsversion av kroppkakor. En sån här svensk klassiker som är så god, men som man kanske inte ställer och gör sig en vardag. Så jag kommer använda mig av gnocchi, sån här italiensk potatispasta, som jag kommer servera med stekt fläsk. Jag ska göra ett brynt kryddpepparsmör och sen bara servera allt med lite rårad lingon. Och maten är klar på, jag skulle säga, 10-15 minuter. Jag har valt rimmat fläsk där. Det går jättebra att använda sig av bacon om det är det du har hemma också. Men jag tycker det är gott med fläsk. Så jag tar bara och delar den en gång på längden så man får lite grova bitar. Sen kommer jag steka det i torr panna. Tycker du att det blir lite för torrt så kan du ta i en klick smör i ett par minuter på varje sida. Tills de blir härligt så här gyllenbruna och knapriga. Smöret tar jag och bryner nu tills det blir härligt så här gyllenbrunt. Och jag rör i det under tiden, men det är lite olika skolor. Sen kommer jag ta och mottla kryddpeppar och ha i det här smöret så att det smakar kryddpeppar helt enkelt. Och anledningen till att jag gör det är att kryddpeppar är en klassisk kroppkakekrydda. Och jag vill ha in den på något sätt, så då passar det perfekt att få ner det här i smöret. Nu har jag stängt av smöret, det är färdigt, doftar ljuvligt och nu ska gnocchi ner i vatten som jag har saltat lite som när man kokar pasta ungefär. Och gnocchi är ju som sagt en italiensk potatispasta där man har ägg i smeten, det har man ju inte när man gör kroppkakor. Men principen är ungefär samma, det är kokt potatis som mosas och blandas med mjöl och i detta fallet ägg. Och det är ju inte lite intressant det där med potatisrätter som serveras på detta sättet. De finns ju inte bara i Sverige, det är ju som sagt Italien. Tyskland har det spätzle. Man hittar dem i lite varstans över världen. Och det är ett väldigt gott sätt att servera potatis på, tycker jag. Gnocchin tar bara någon minut på sig att bli färdiga. Man ser att de är klara när de liksom stiger upp till ytan. Fläsket är färdigstekt. Det ser härligt, gott, knaprigt ut. Jag kommer lyfta över det på en tallrik nu. Och sen när gnocchin är klar, då tar jag och låter dem få sig en vända i stekpannan helt enkelt. I stekfläsket så att de får en liten god yta. Nu har jag på kryddsmöret här och liksom skakat runt lite. Man vill inte röra för mycket för gnocchin är ju ganska mjuk. Utan skaka runt lite som när man skakar ner en pasta. Och nu är det faktiskt dags att servera. De härliga gnocchis, vi har det stekta fläsket. Och sen ska vi bara servera med råröda lingon. Vill du veta mer om hur du gör riktigt, riktigt goda råröda lingon? Då ska du kolla in på köket.se. För där har nämligen Tom Sjöstedt gjort en specialare som handlar enbart om råröda lingon. Minuter tog det. Inte 15 som jag trodde. Och nu är min vardagsversion av kroppkakor färdig. Det doftar helt fantastiskt gott med kryddpeppar och lingon och fläsk. Det här måste ni prova. Och receptet hittar ni på köket.se. Imorgon blir det helt andra grejer här. Då kommer det nämligen lagas nudelwok. Missa inte det. Hej då!